Ja, nu tar jag lilla barnliften här upp till barnbacken. Det känns lite som att det är bra att börja med det faktiskt. Det är inte så brant och faktiskt är nog en av de bästa backarna om man tänker på att det är fruktansvärt isigt här. Så att här är nog helt okej att börja. Lite snö faktiskt på isen. Så att vi kör på det. Och vi ser om vi kan ta oss ner här. Nu snöar det lite också. Det är en slags hagel här. Jag vet inte. Det går ju fint bra. Väldigt lagom backa.